Folkrätten har växt fram sedan 1600-talets många, långa och väldiga krig i Europa. Folkrätten är en del av den internationella rätten. Den internationella rätten består av de lagar, regler och avtal som styr hur stater ska agera gentemot varandra. Som betoningen av folk i folkrätt antyder finns den till för att skydda medborgarna inom staterna. Men det är inte bara individer och stater utan även internationella organisationer som innefattas av de folkrättsliga reglerna. Folkrätten brukar delas in i två delar, fredens och krigets folkrätt. Folkrätten kan sammanfattas med att fredens folkrätt alltid gäller medan krigets folkrätt enbart gäller i krigstid när väpnade konflikter uppstår. Fredens folkrätt består av delar som mänskliga rättigheter, internationell straffrätt, gemensamma resurser, internationell miljörätt, försvarsöverenskommelser och handelsavtal. Krigets folkrätt, alltså den internationella humanitära rätten, den reglerar användningen av våld i internationella relationer, neutralitet och krigsföring. FN-stadgan kräver att stater gör allt vad de kan för att lösa internationella konflikter på fredlig och diplomatisk väg. Samtidigt har alla stater rätt till självförsvar. I krigets folkrätt ingår Haag och Genève-konventionerna som brukar kallas för krigets lagar. Hagekonventionerna reglerar hur krig får föras samt vilka metoder och vapen som är tillåtna och vilka som är förbjudna. Genèvekonventionerna ska skydda civilbefolkningar och reglera hur sårade soldater och krigsfångar ska behandlas. Inom den humanitära rätten finns det tre huvudsakliga brott, folkmord, brott mot mänskligheten och krigsförbrytelser. Domstolarna som tar upp folkrättsbrott är den internationella domstolen i Haag, den permanenta skiljedomstolen och den internationella brottsmålsdomstolen. För, för krigsförbrytelser kan även tillfälliga domstolar upprättas. Två exempel på sådana är Nürnberg-rättegångarna efter andra världskriget, för de nazistiska krigsförbrytarna, och krigsförbrytartribunalen i Haag där krigsförbrytelser som skedde på Balkan under 90-talet behandlades. Folkrättens regler skapas och verkställs av staterna själva genom sitt samtycke till att bindas av en viss regel. Dessa regler kallas saker som fördrag, traktat, konvention, avtal och protokoll. Folkrättens utgångspunkt är att staterna är suveräna, att de är självbestämmande och juridiskt sett jämställda med varandra. Ingen stat kan principiellt tvingas att ingå ett avtal mot sin vilja. Däremot är stater bundna av regler som betraktas som praxis. Ett annat ord för praxis är sedvanerätt. Alltså så som stater historiskt brukar agera.